förhoppningen och målet har hela tiden varit att ge chefer och ledare självförtroende när liksom digitalt dyker upp på agendan på ett eller annat sätt. Digitaliseringen är ju den enkom största frågan för svenska företag idag och kanske då den mest stressande frågan för företagsledningen. På ändra sätt så är det ingen som vet hur man gör och det är egentligen därför vi har skrivit bok. Betoningen är liksom inte vad och varför digitalisering utan mer hur, vad är det som krävs, vad är det man behöver göra, hur ska man tänka. Det som är viktigast kanske med den här boken är att det börjar alltid med ledarskapet. Det är inte att anställa liksom en 21-åring som ska sköta sociala medier eller skapa en applikation så blir man digital, utan det måste komma ifrån ledningen och neråt och på så sätt genomsyra kulturen. Något som jag bär med mig mycket var när vi läste på om Nokia. Och då finns det en sekvens där när hela ledningen samlas och ska berätta om, tillkännage att de har sålt sin mobila avdelning till Microsoft då. Och ledningen är samlad, alla är nästan i tårar. Och då säger vdn något som har fastnat hos oss verkligen, och det är att vi gjorde ingenting fel, men på något sätt blev det fel ändå. Och just det citatet, vi gjorde inget fel, men på något sätt blev det fel ändå, tror jag kommer eka inom svensk näringsliv de 10 år vi har framför oss just nu. Jag tror många företag känner exakt så där, men vi gör ju inget fel. Men det handlar inte om att göra fel, det handlar om att göra rätt saker i rätt tid för rätt personer. Och 2 miljoner människor i Sverige saknar digital kompetens idag. Det är 25% av alla chefer. Och där någonstans så finns det ett gap som nu ska ta sig in i transformationen. Och det är där vi vill hjälpa till. Alla som vill kan. Därför att viljan trumfar kompetensen alla dagar i veckan. Men det måste gå tillbaka till viljan och det inliga att faktiskt vilja förändras. Och det här är den största förändringen som arbetsplatsen har mött på många, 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 många år. Vi hoppas att boken ska få vara ett verktyg för chefer och ledare som kan ta dem genom den digitala transformationen. Så konkreta steg, tips, idéer och tankar med betoningen hur och inte en massa buzzwords och vad och varför, men faktiskt vad som krävs för att göra digitaliseringsresan.